Vad ska du sjunga? Jag ska sjunga min flicka, flicka Felicia. Ursäkta, jag är bara en liten helvis. Felicia, du är så fin med dina vackra ögon. Felicia, jag har så stora känslor för dig. Men Albin, han sitter där ensam i mörkret. Han vill att du ska komma. Det blir lite trevligare. Gå vidare, du måste gå vidare. Du går vidare. Ja! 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 Wow! Det är slut.